protection of the nation from foreign terrorist entry into the United States. That's big stuff. Efter bara några dagar i Vita huset beslutade president Donald Trump om ett 120 dagar långt flyktingstopp och 90 dagars visumstopp till USA för människor från 7 huvudsakligen muslimska länder. Förbudet har väckt stor ilska världen över och tusentals demonstranter har visat sitt missnöje på landets flygplatser. You don't know when the next threat's coming. You don't know when the next attack's coming. And so the best you can do is to get ahead of it, because if you wait, you're going to be reacting. Även den tillförordnade justitieministern Sally Yates kritiserade öppet inreseförbudet. Men då fick hon sparken från sitt jobb. Yates är utsedd av Obama-administrationen och var tänkt att sitta kvar som ersättare till Obamas justitieminister Loretta Lynch i väntan på att senaten ska godkänna Trumps kandidat till posten. Yates har nu uppmanat justitiedepartementets jurister att inte försvara Trumps exekutiva order om nya inreselagar. Det var The Guardian som under natten mot tisdag meddelade att Trump sparkar Yates och ersätter henne med Dana Buente på grund av att Yates har förrått justitiedepartementet. Strax därefter avslöjade även CNBC att Daniel Ragsdale som är chef i Tull- och immigrationsmyndigheten ersätts.